Då får jag väl göra något annat. Jag får väl bli kär eller något. Trodde jag du redan var. Men vem då? Italienare? Man var ju inte italienare. Nej, han sa att han var det. Jag har alltid velat vara med en italienare. Var var han kom ifrån? Bosnien? Ja, något sånt där. Ja, han var i alla fall ingen italienare. Nej, nej. Var du inte kär i han längre nu då? Nej, det var igår.